Hej och välkomna till Sankt Mikaels kyrkan. Mitt namn är Heikki Haljasorg. Idag pratar vi med församlingen kyrkoherde Patrik Göransson. Hej och tack för möjligheten att filma i den vackra kyrkan. Till vem är svenska Sankt Mikaels kyrkan helgad och var är den belägen? Kyrkan ligger på Riddaregatan i Gamla stan. I Tallinn eller Reval, beroende på vilket språk man pratar. Och kyrkan är helgad åt ärkeängeln Mikael. Var låg den ursprungliga kyrkan och när flyttade man till Helga Ands huset på Riddaregatan? Den ursprungliga Sankt Mikaels kyrkan låg på Stora Klostergatan. Och därifrån blev man tvungen att flytta ut 1716. Peter den första hade intagit stan 1710 och behövde en rysk garnisonskyrka. Så församlingen fick 2 veckor på sig att flytta ut. Hur ser altaret ut? Hur är altarväggen och vilket motiv har altartavlan? Altaruppsatsen här i kyrkan är mycket vackert gjord och det är fint att den gick att ta med ifrån den gamla kyrkan. Centralt motiv är första nattvarden och det som är lite speciellt med den det är att det inte bara är lärjungarna och Jesus som är med utan även en tjänstepojk som hjälper till. Och under en period i historien så var han övermålad. För det var någon som tyckte att det passade inte. Men det står ju i Bibeln att det var Jesus och lärjungarna som var med. Det står ju inte uttryckligen att ingen annan var med. Så att nu är tjänstepojken synlig igen. Vad är utmärkande för predikstolen? Predikstolen är i en klassisk baltisk stil på det sättet att Mose med lagens tavlor är under predikstolen och runt predikstolen är Jesus och apostlarna. Här fanns på ljustaket tidigare helgonstatyer. Nu finns det bara 2 kvar och de har blivit så misshandlade av tidens gång så att det går inte att med säkerhet fastställa vilka helgon det är som står på ljustaket. Och över dörren upp finns också äldre medeltida skulpturer av Jesus och Petrus och Paulus. Och där kan det vara kanske viktigt att framhålla att det var inte på det sättet att man på medeltiden inte kunde göra skulpturer i naturlig storlek utan Jesu händer är så stora därför att händerna är viktiga. Det är de han håller upp när han välsignar. Låt oss säga några ord om orgeln.
Den orgel som fanns här före andra världskriget, piperna från den användes när man byggde den nuvarande orgeln i Estonias konserthus. Och när församlingen fick tillbaka byggnaden så saknades det en orgel. Men tack vare biskop Henrik Svenungsson så kom den här orgeln från Täby hit till kyrkan. Och det var även så väl att när han gick i pension så samlades det in pengar. Och för de pengarna ordnades med transport och renovering av orgeln. Så att vi är bara tacksamma mottagare och tänker på Täby församling och ännu mer på biskop Henrik Svenungsson. Svenska Sankt Mikaels kyrkan är två skeppig män. Vad finns i väggnischerna? Ja, väggnischerna gjordes på sjukhustiden för att få plats med 28 patienter till. Och nu använder vi dem för att kunna exponera olika saker. Här är till exempel statyer som påminner om Kristi lidandes väg, de 14 stationerna på korsvägen. Ser vi i den riktningen så ser vi kungliga minnestavlor och sen finns det ett och annat ytterligare i nischerna. I kyrkan finns två skepp. Har de någon särskild historia? Ja, den båten som finns bakom min rygg, Maria Kristina från 1747, är en modell av ett votivskepp som skänktes hit till kyrkan. Det fanns 4 sådana före andra världskriget, men när Röda armén kom in så blev alla 4 tagna av soldaterna. Och Maria Kristina togs av en soldat. Han tog med sig den, försökte sälja den där, men ingen ville köpa den. Så han åkte tillbaka och sålde den till Stadsmuseet. Och tack vare Sjöfartsverket i Sverige har vi då kunnat få en modell av den ursprungliga modellen på Sjöfartsmuseet. Den andra båten som står i fönstret är ett så kallat kyrkskepp. Det är en gåva, men det är inte kopplat till ett bönesvar på havet. Tack vare goda vänner har kyrkan fått många målningar. Finns det någon du vill särskilt lyfta fram? Den största av de målningar vi har fått finns nu bakom min rygg. Kristi uppståndelse. Och den har vi fått från Karolikyrkan i Malmö. Och det var en stor upplevelse när den kom hit. Inte minst med tanke på målningens storlek. Det blev genast en stor fråga, ska vi kunna få in den överhuvudtaget? Men när vi bar in den genom dörrarna i diagonal så var det 10 cm till godo. Så att allt blev styrt till det bästa och tavlan fick sin plats på väggen. Och är nu som en sista hälsning när man lämnar kyrkan att Kristus är sannerligen uppstånden. Att tavlor har vi fått ytterligare som hänger inte endast här på kyrkans väggar utan också i vestibulen. Där är en altaruppsats, där är Marie himmelsfärd och där är också ett porträtt av Martin Luther. Före andra världskriget fanns det ett baptiserium i kyrkan. Finns det hopp om att kunna få det tillbaka eller åtminstone en kopia? I kyrkan finns det alltid hopp och kyrkan har alltid tid. Kyrkan tänker i sekler och jag är övertygad om att baptisteriet kommer tillbaka eller så blir det gjort en kopia. Vi har tid att vänta, men det är mycket viktigt för det estniska riket att se till att museerna är i ordning. Och det har alltid varit en sådan tradition att om det är något föremål som är så viktigt så att det behöver skyddas på museum så har man i utbyte gett en kopia. Och vi hoppas att estniska riket ska komma fram till att det är så man ska förfara i det här läget.
Vilka medlemmar av Sveriges konungahus har besökt kyrkan? Församlingen här har varit lyckligt lottad på det sättet att det har varit många kungliga besök. Det första kungliga besöket efter det stora nordiska kriget var 1908, då prins Wilhelm skulle gifta sig med storförstinnan Maria Pavlovna i Sankt Petersburg. Så var man på genomresa här, Gustav den V, prins Karl och prinsessan Ingeborg. 1929 var Gustav den V på statsbesök i det då fria Estland. Det var det första kungliga besöket och det var mycket storslaget. Sen var det dags för besök igen av nuvarande kungens farfar som kronprins när universitetet fyllde 300 år. Senare var nuvarande kungens far, arvprins Gustav Adolf, på besök när lejonmonumentet i Narva avtäcktes. Nuvarande kungaparet har varit på besök 1992 och 2002. Vi har också haft besök av prinsessan Madeleine, och när kapellet på Narje återinvigdes så var vi mycket tacksamma för att kronprinsessan och prins Daniel hade möjlighet att delta. Så det har varit mycket kontakter under åren och vi är tacksamma att de fortsätter. Vad utmärker sakristian? Sakristian har sin plats i det ursprungliga sjukhuskapellet. Som när sjukhuset blir kyrka så blir kapellet sakristia. Och under sovjetockupationen, när kyrkan användes som sportklubb, var det ett pannrum. Och nu har det fått bli sakristia igen. Och det fungerar alldeles utmärkt på det sättet att det finns en dörr till kyrkan och en dörr till församlingslokalerna. Så det är mycket praktiskt på det sättet. Vad kallas rummen där man dricker kyrkkaffe? Där har vi Oscarsalen och Kungasalen och sen har vi ett bibliotek och vi har ett kök som också har varit multifunktionellt. På sportklubbens tid var det duschrum och Oscarsalen var damernas omklädningsrum och Kungasalen var herrarnas omklädningsrum. Så att lokalerna här har sin speciella historia av en mångskiftande användning. På en dörr är det skrivet Sankt Mikaels gården. Vart leder den? Den leder absolut ingenstans i nuläget, för dörren är igenmurad. Men det är ett av alla de projekten som väntar på finansiellt stöd. När det öppnas en möjlighet så kan vi också öppna dörren på nytt och då ska man kunna gå rakt ut till en liten gård som vi har kallat just Sankt Mikaelsgården. Vilka rum finns i kyrkan och vad kan man få sig i kyrkomuseet? Källarlokalerna har också varit multifunktionella under årens gång. Här var lagerutrymme för sjukhuset. Sen blev det förvaringsutrymmen för ett företag som sålde jordbruksredskap. Och på sportklubbens tid ville man här arrangera med bassäng och bastu och kafé. Och just nu har det blivit i ordningställt tack vare ett EU-projekt. Vi har den stora Sankt Olofssalen där vi står just nu. Vi har ett konferensrum, vi har lagerlokaler och också ett litet kyrkomuseum. Det finns många målningar i kyrkans källarplan. Är det någon du vill särskilt framhålla? Alla har sin särskilda betydelse och sin särskilda plats i församlingens och kyrkans historia. Här i Sankt Olofssalen kan det finnas skäl att lyfta fram Olof den Helige, som kanske till och med vi bollar mycket troligt på sin flykt reste igenom Estland. Sen har vi konferensutrymmet, många fotografier på personer som har varit betydande i vår församlingshistoria, och när man tittar på de bilderna så brukar man
ofta tittar lite extra på Moselli som var kyrkoherde här på 1800-talet och har två kors om halsen. Han har sitt ämbetskors och sen har han det guldkors han var mycket stolt mottagare av. Det guldkorset lämnades av kejsaren i Sankt Georgsordens band och det var en stor heder för en präst att få det. Det var bara en enda som hade fått det tidigare av de svenska prästerna, eller inte tidigare utan senare som fick det av de svenska prästerna, och det var kyrkoherden i Sankta Katarina i Sankt Petersburg som fick guldkorset med briljanter i Sankt Georgsordens band. Men alla de här utmärkelserna var mycket, mycket hedersamma. Och sen kan man också på väggen i konferensrummet se Hans Pöhl, som med skäl kan kallas för estlandssvenskarnas hövding. Han hade ett otal olika förtroendeuppdrag under kejsartiden och sen senare under första världskriget och frihetskriget och estniska självständighetstiden. Till vad användes kyrkan under sovjettiden? Under sovjettiden användes kyrkan som en sportklubb och i själva kyrkosalen hade man då boxning och brottning och viss tyngdlyftning. På vinden spelade man bordtennis och i de andra rummen så hade man då omklädningsrum och duschutrymmen. Vilka har varit kyrkorådsordförande, organister och söndagsskolelärare under den återvunna självständighetstiden? Det har varit flera olika som har utfört dessa viktiga uppdrag. Att under största delen av tiden har det varit Thomas Liljenberg som var kyrkorådets ordförande. Under ett par år var det Ivar Boman och nu är det professor Peter Paimoro som är kyrkorådets ordförande. Och organist har varit Marie Soidekivikaufman och på expeditionen tjänstgör Karin Berg och söndagsskollärare är Kadri Haljasorg och Lin Sutt. Det har varit många människor som har hjälpt till var och en på sitt sätt. Vem är kaplan i församlingen? Vi är mycket tacksamma att Tönis Kark är kaplan i vår församling. Han är en verklig resurs på alla sätt som tänkas kan. Vem arbetar på församlingskansliet? Här på församlingskansliet arbetar Karin Berg sedan många år och vi är tacksamma för att hon finns som en resurs och hon är också mycket intresserad och insatt i församlingens historia och det var Karin som såg på TV här när det berättades en intressant berättelse som vi inte kände till sedan tidigare att det var just i kyrkan här som den estniska självständigheten utropades för första gången här i stan. Så det är ju mycket mycket stor sak och vi ska försöka sätta upp en minnestavla som kan berätta om det här.
Var studerade du och hur hamnade du i Estland? Jag har studerat i Sverige där jag också är född och uppväxt och hamnade i Estland första gången tack vare att jag fick ett stipendium under min studietid. Och sedan blev jag klar med studierna och när det var dags för prästvigning tyckte biskopen i Göteborg att det var lämpligt att försöka lära sig lite bättre estniska, så jag fick göra en del av min adjunktid i domkyrko i Göteborg och sen här i Estland. Och efter det fick jag tjänst i Göteborg St. Pauli. Och så var tjänsten här utannonserad. Det var några som sökte från Sverige, men de tog tillbaka sina ansökningar. Och så blev jag ombedd att söka. Och nu har det gått 23 år och det har varit en spännande resa att få vara med dem. Tusen tack. Tack.